I flera år har jag velat ta tag i min trädgård, men det har aldrig riktigt blivit av. Mitt problem är att jag inte vet någonting om odling. Visst, jag har väl planterat en och annan tomatplanta, men resultatet blir bara gröna, oätliga blad. Är du lika grön som jag? Då föreslår jag att du följer med mig på den här resan. Så här ser alltså min trädgård ut. Förfallen är väl rätt ord. Inget vackert vill växa här. Till och med snigeln har gett upp hoppet. Det är inte lätt att rycka upp sig och fixa sin trädgård. Men jag menar, var ska man börja? Vad har ens det här varit? Jag har ingen aning. Nej, nu är det dags. Jag kan inte ignorera trädgården längre. Men det första jag behöver, det är inspiration. Huddinge Botkyrkas trädgårdssällskap besöker varandras trädgårdar för att umgås, få idéer och byta växter med varandra. Det känns som ett bra ställe att börja. Jag försöker liksom ge tips för att det ska bli någon form av rytm. Ja, fast jag tycker också att det viktigaste är ju, det är du som ska vara där. Ja. Och vad ska du ha det till? Vill du odla jättemycket så att du nästan inte ens får plats med stol att sitta? Eller vill du ha det som en lite mysig hörna och sitta och läsa en bok och dricka en kopp te? Eller vill du odla grönsaker och äta? Liksom, vad vill du ha det till? Nej. Alltså, nej, ja. Ja, men det... Precis. Så fundera på vad du vill ha det till. Tänk att de tyckte allt det här var ogräs. Men man måste ju börja någonstans. Vad trevligt de hade det. Trädgårdsfolk verkar ha så mysigt tillsammans. Jag kanske också skulle ta och skaffa mig några olika kompisar. Okej, inspiration, check. Då återstår ju frågan. Hur gör man nu? Jag behöver ett proffs som kan ge mig några handfasta tips. En mentor kanske som förklarar hur man ska bära sig åt för att förvandla sin trädgård från en ödesland till en Edens lustgård. Christer Pettersson är ordförande på Vintervikens ekologiska trädgård. Och det han inte kan om odling, det är inte värt att veta. Min förhoppning är att Christer vill bli min trädgårdsmentor. Det bästa rådet som man... Det största rådet man kan ge en nybörjare odlare, det är att vårda jorden. Det är det viktigaste, att skapa en bra jord. För det är livsrummet. Det är samma som vi människor, att vi borde äta god mat och hälsosam mat. Mm. Växterna behöver också mat som passar. För att bli mat. Ja, för att bli mat. Ja. Och då är det då att att se till att maskar och andra djur har mat. Så att det är väldigt... För maskarnas funktion, de gräver gångar i jorden.
För rötterna behöver syre för att kunna utvecklas. Så maskarna gör gångar så att luften och syret kommer ner till rötterna. Och sen om det regnar så rinner vattnet ner i de här grothålen då. Ja. Så det blir, vattnet rinner ner djupare. Så därför ska man se till att man har så mycket dagmask som möjligt. Slämmigt och bra. Ja, det är väldigt bra. Ja. Okej. Okay. Vad är det sen då? Ja, sen kan vi gå vidare hit. Sen växlar vi så att vi har, ett år har vi bönor här. Mm-hmm. Om man odlar samma sak, eller samma bönor på samma ställe, då utarmas jorden. Okay. För den näringen som de behöver. Så därför ska man växla. Så ett år har vi bönor här, nästa år har vi sallad och så vidare. Växla då, okay. För olika. Skulle det funka då om man hade ett litet land att man delade av det lilla landet, eller är det för litet? Nej, det är precis det man ska göra. Så. Att man då har, man har, en del säger 4 års växtföljd, ja. Andra 7 år. Men nu ska jag då hem och ta hand om min lilla trädgård. Om du skulle ge mig 3 tips som jag skulle kunna ta med mig härifrån, vad skulle du vilja lära mig då? Det ändå det viktigaste, det är ju att vårda jorden. Att fylla på med multnade löv och annat växtavfall som gör att maskarna som finns i jorden får mat. Och det andra, det är att du blandar grönsaker och framförallt grönsaker som då är som kål till exempel, som är ohyra, eller vad heter det, skadedjur äter upp dem, bladen ofta. Och då kan man förvirra dem genom att plantera tagetes eller krass eller andra väldoftande. Mm. Och så blir det väldigt vackra kompositioner, tycker jag också. Och det tredje, det är att hur länge man än har hållit på med odling, så känns det som att man är nybörjare och man kommer till en ny plats. Så det stora rådet är att prova. Strunta i frökatalogers råd och så här. Om det är någonting du tycker om, prova. Våga prova, säger Christer. Ja, så kanske det är. Och jag börjar bli entusiastisk, men så storskalig ska ju inte min trädgård bli. Hur styr man upp en snygg trädgård på en liten yta egentligen? Anna Jansson odlar på sin balkong och jag ser henne som en ny potentiell odlarkompis. Mina växter. Fint. Tack så mycket, här i köket. Ja. Och som tur är så har vi en ganska stor fönsterbräda. Så här har vi all min odling. Här är den. Ja, här är den. Ambitiös. Ganska ambitiöst. Alltså jag måste säga att jag är en nybörjare. Men som odlar hellre än väl, kan man säga. Men så att här har vi, ja, det här är alltså påbörjat allting bara för någon månad sedan. Vad är det då? Här, små hjärtan. Små hjärtan. Alltså här kan vi se. De här små hjärtan, det är basilika. De kan du faktiskt smaka på om du vill. Ja. Du kan plocka en och smaka redan nu. Ja. Sen har vi en tomat som är helt färdig planterad här. De börjar så här. Det ser ut när de börjar. Ah. Det är tidningspapper. Här har vi tidningspapper. Som man liksom snurrar runt kanten här. Och sen sätter man jord och sen sätter man frön. Och sen så förodlar man. Och sen sätter man dem i en sån här stor kruka. När det är redo för plantering. Utrymme växer. Och sen här har vi en liten squash. Och ännu mera squash som kommer upp. Så att den här är riktigt ståtlig. Men det fick jag tips av han på Vinterviken. Att det var det bästa av alla plantor. För att den var så himla bra och blev så himla god och så himla stor. Jag hoppas det. Det ska bli jättekul att få lite självförsörjande.
Välkommen. Ja. Här har vi ännu mer mangold som har kommit upp mycket mindre än det andra. Ja. För den har fått odla ute på balkongen. Och den andra mangolden fick odla inne i köket. Men den klarar det? Så den absolut, den klarar det. Ja. Mm. Okej, okay, men visst var det så att du skulle göra någonting idag? Ja, jag tänkte att du och jag skulle plantera lite tomater. På nybörjarvis. Ja. För att det är nämligen tredje gången som jag själv gör det. Så att vi får se hur det går. Då ska vi plantera tomater. Hur gör vi då? Då gör vi så här. Då behöver vi ju såklart en bra kruka. Ja. Den här köpte jag på IKEA för typ 50 spänn. Ja. Och sen så kan det vara bra att man har lekakulor. Lek. Så att det är så roligt. Som man kan leka med. Vad är det för någonting nu? Alltså det är någon typ av pimpstensaktigt. Som man gärna ska ha i botten, ja. Har jag läst på någon typ av trädgårdsblogg. Ja. Som gör så att det inte blir alldeles för blött längst ner. För då så kan växterna dränkas tydligen om man vattnar för mycket. Så det här är för att det ska bli lite luftigt längst ner. Och sen så behöver vi ju jord. Mm. Så det är bara att du bara hugger i här och häller ner det. Alltihopa? Alltihopa ska ner. Och det vi ska göra nu är vi ska dela på dem. Och sätter ner dem ganska djupt, tydligen. Har jag också läst på en trädgårdsblogg. Okej. Och då så kan vi börja med att göra små hål här i. Mm. Typ tre stycken. En, två och tre stycken. Så gör vi så här. Med en hand. Perfekt. Allt man kan lära sig på internet. Ja, alltså internet. Det finns så många trädgårdsbloggar som tar upp massa bra grejer. Och det är massa personer som är helt nybörjare. Och andra som är jätteduktiga som skriver och sådär, får man tips. Men du har inga trädgårdsböcker då? Nej, ingenting faktiskt. Uh-huh. Och så vattnar man i hålet så här tydligen. Så att man vattnar där rötterna kommer. Så. Uh-huh. Och sen ska vi ta ut dem. Ska jag göra det? Ja, knäcka då. Och det här är alltså tidningspappret. Och det är det som är så bra är att man hade som en kruka och nu så bara öppnar man så här. Elegant. Tada! Ja. Och de här har... Det har tagit ungefär en månad för de här att bli så här stora. Mm. Oj, så ska vi dela på dem försiktigt. Där har vi en liten. Och en liten stackare. Det är inte mycket rötter på en sån här. Nej, liten. Man får vara försiktig så där och hålla kvar lite i jorden. Och sen bara stoppar du ner dem. Tja, det här. Perfekt. Sen får man se hur många som klarar sig, det vet jag inte. Allt är ett experiment, helt enkelt. Så får ni komma sen i augusti och smaka på dem. Lätt. Så trycker man till. Se om den här har överlevt också. Ja, får vi hoppas. Den kommer växa bäst. Och sen kan du vattna lite. Det har jag gjort sen jag var liten. Perfekt. Räcker det? Mm, det blir helt perfekt. Och sen var det klart. Sen ska du stå här ute. Voilà. Ja. Nu fikar vi. Ja. Anna visade mig att man inte behöver ha en stor trädgård för att lyckas. Nu gäller det bara att införskaffa alla prylar. Ny dag, ny fas. Jag tänker tomatplantor, squash och något blommigt. Och kanske ett äppelträd. Eller ett majsfält. Nej, kanske inte. Men möjligheterna är oändliga. Jag undrar om jag kan få plats med ett äppelträd. Eller ett majsfält. Nej, kanske inte. Men jag är lite sugen på sån där grodfontän. Det här luktar lite äckligt. Och gott samtidigt. Det här är i alla fall löjtnantshjärtan. Det vet jag. Om man plockar isär dem så blir det som ett svärd inuti. Som löjtnaren antagligen hade. Jag vet inte. Hej! Hejsan! Hej! Hej! Jag behöver hjälp. Det går jättebra. Ja. Men om jag får börja med att fråga din trädgård. Mm. Skulle du säga att den är väldigt solig eller väldigt skuggig? Både och. Alltså det är sol längs in mot väggen, skugga mot staket framåt. Mm.
Sen har vi jordgubbar här. Det finns ju några, vi kan ju blanda några olika sorter. Ja. Om du vill ha jordgubbar så kan du få vissa lite tidigare och vissa lite senare. Så får du skörd lite olika tider så. Nu vill se om du ska ha något mer. Jag börjar bli lite nervös. Alltså, så att det kanske är riktigt. Ja. Men man kan ju göra det. Man kan ju köpa sakerna. Man behöver inte köpa allting samma dag. Nej. Man kan ta lite taget. Så där. Det är väl egentligen nu allt börjar. Men måste man verkligen plantera allt på en gång? Här är jordgubbar. Mycket vatten och lite sol. Eller var det tvärtom? Eller kanske båda. Kruka så länge i alla fall. Frågan är vart den ska stå. Här kanske? Men det ser lite ensam ut. Du kanske också vill ha en odlarkompis. Varsågod. Du får en tagetes och så kan jag få bär av dig. Trädgården ska ju vara till för mig och inte tvärtom. Det är en bra lärdom. Nu är bara resten kvar. Nästa vecka fortsätter arbetet i min trädgård. Jag ska lära mig gräva och så ska jag rensa landet.